Då ska vi lösa den här ekvationen. Jag börjar med att skriva om den eh, på papper. 2 gånger x plus 1 är lika med 5 minus 2x. Jag multiplicerar in den här tvåan i parentesen och får 2 gånger x och 2 gånger 1. Så det blir 2. Och här får jag 5 minus 2 stycken x Och sen så tittar jag på vilken sida här av likhetstecknet finns det största x-värdet? Och 2, det är ju ett större värde än minus 2 Så jag har ett större x-värde här än vad jag har här Så då vill jag flytta över alla x till vänstersidan Så jag tar och lägger till 2 x på båda sidor och då får jag 2x plus 2x. Jag får 4x här. Plus 2 på ena sidan. Och på andra sidan, då har ju de här två termerna tagit ut varandra. Så jag har kvar en femma. Sedan drar jag bort en 2 på båda sidor. Och kvar får jag 4 stycken x. En lika med 3. Och sen för att få veta vad 1X är så måste jag dela med 4 på båda sidor. Sådär och jag får att X är lika med 3 fjärdedelar. Och där har vi vårat, vårat svar. Så X är lika med 3 fjärdedelar.